God morgon på er och välkomna till ännu en ny Marbella-vlogg. Idag så är det Marbella-vlogg 7. Och det betyder alltså att jag har vloggat i en vecka nu, varje dag. Jag trodde aldrig jag skulle klara det faktiskt. Men vi är på väg nu till ett utomhusgym, jag och Lin. Det var det här utomhusgymmet som de hade på paddel... Vad säger man? Paddeltennisen? Gud, jag kan inte prata idag. Så det tänkte vi prova nu. För det var så länge sedan vi verkligen hårdtränade. Nu har Linn och jag gått ut i gymmet. Det är skitnice, det är typ så här crossfit, men vi känner oss skitdåliga. Ja. Vi är typ de som är mest orutinerade här. Men nu kör vi lite träning. Jag hade typ velat pröva att gå på så här riktig cross train med så här instruktör och sånt. Men det är jättefint väder ute, så vi tänkte att vi ska sätta oss ute i solen och sola lite. Och så ska vi göra bananpannkakor till lunch med typ så här 20 ägg i för att vi ska få en snygg rumpa. Och så måste vi äta upp all vår frukt som vi har köpt också. Så i våra bananpannkakor så har vi i 2 stycken bananas. Men vänta, vi har en banan här. Oj, det är en halv banan. Okej, men ta 2,5 då. Mm, 2,5 banan. Sen så har jag i 4 stycken ägg. Hur mycket protein är det i ett ägg, Lin? 7 gram protein i ett ägg. So this is perfect after workout. Sen så brukar vi ha lite hampafrön. Det är jättemycket protein i det också. Linfrön och sånt. Alltså det här är ju väldigt frivilligt. Nu har vi bara i det här för att vi har tränat. Annars brukar vi typ bara ha banan och ägg. Och sen så steker vi det bara med lite olivolja. Jag la även i lite kanel i smeten. Och Lin is slicing up some fruit for us. Allting handlar ju om hur man lägger upp saker och ting. Stackars ananasen blev avhuggen för att bli lite dekoration på vårt uppläggningsfat. Nu är våra bananpankisar klara. Så jävla gott verkligen. Nu ska vi hoppa ner i poolen. Ja, du ska bada med flipploppen alltså. Vi blev lite trötta nu på solen, så vi bytte om och duschade och ska åka in till hamnen. Vi har så här cravat jordgubbar med choklad på, så vi tänkte åka in och köpa det. Och sen så kanske kolla lite affärer som alltid. Jag har på mig mina Levi's shorts, en tröja som är Lins, så satte jag upp mitt hår i en bulle. Vi ska åka in till hamnen nu. Jo, jag visste att vi skulle göra. Ja. Lin, jag tänkte ta cyklarna in till hamnen, för jag orkar inte gå. Hur det kommer gå? Det går säkert bra. Ja då. Herregud. Nu kör vi. Det är de här jordgubbarna som jag och Lina cravat ifrån Godiva. Jag tog med vit choklad och Lin tog med vanlig choklad. Så ska vi dela lite på dem. Yay. Så jävla gott. Äntligen Lin. Let's go! Dör, vad fin t-shirt. Skitsöt. As Tumblr. De hade med sig apelsiner också. Inne på Pull & Bear. Det här är Linn och Mins favoritaffär. De har hur mycket nice och nyttiga grejer som helst. Proteinpulver.
Nu är jag och Lin hemma igen. Jag har satt kameran på laddning ett tag för att min kamera dog. Men nu så ska vi iväg på middag. Jag har precis bytt om till en tröja som jag köpte idag på Pull & Bear som Lin tvingade mig att köpa. Den är super super snygg men väldigt out of my comfort zone. Den här tänkte jag i alla fall ha på mig ikväll. Vi ska på middag till mammas och pappas kompisar. Så jag vet inte riktigt hur mycket jag kommer filma där. Men vi får väl se, jag kanske filmar någon liten matbit eller så. Om ni vill lyssna på en bra låt så kan jag och Lin verkligen rekommendera den här. God morgon på er, nu så är det dagen efter. Gud vad det är dåligt ljus vid den här spegeln. Ja, du sätter ihop dem eller? Jag kommer att slå ihop de här två vloggarna för att jag filmade typ ingenting igår på middagen. För att vi var bortbjudna på middag och då känns det inte så kul att filma hos andra. Så jag slår ihop det med dagens vlogg, idag fyller pappa år. Så nu så ska vi åka till Celsioso och äta frukost. Och sen så ska vi ut och vandra med hans kompisar. Och sen så ska vi äta middag på restaurang ikväll som jag och Lin har bokat. Så vi är jättespända på den här dagen. Jag tror att den kommer bli super super mysig. Och ni ska såklart få följa med. Det är även min sista dag i Marbella så det här blir den sista Marbella-vloggen. Rapide efter det. Hakuna Matata. Hakuna Matata. It means no worries. Det där var ju riktigt smaskigt, Lin. Känns som att jag har massa mat nu mellan tänderna. Det enda som jag behöver nu innan vi går ut på promis, det är en stor fet jävla kaffe. Ja, känner jag också. Du drack ingen kaffe nu, eller du drack en jättegod kaffe. Men det var ju bara en latte. Ja, en rosa latte. Så jag ska hem och dricka lite kaffe, sen så ska vi ut på promis. Nu är då vi ute och ska vandra. Vi är vid ett ställe som heter Benahavis. Jättetrevligt ställe. Så här ska vi då vandra i en timme ungefär. In the jungle, in the jungle. Really beautiful. Ja vi ska han leva, ja vi ska han leva, ja vi ska han leva ut i hundrade år. Skål! Verkligen på mig att det skulle trilla i vattnet där. Alltså, så typiskt. Det var bara för att jag skulle filma på både din kamera och min. Och för mycket att tänka på en gång. Nu är vi på väg till en restaurang efter den här lilla promenadstråket. Vi ska äta tapas tror jag. På en jättegod restaurang. Med mammas och pappas kompisar. Det här var en jättemysig promenadväg. Jag kan verkligen rekommendera den ifall ni är i Spanien. I Benahavis. Vi har satt oss ner på en restaurang som heter Pinchos. Finns det något vegetariskt? Oh my god, vad ful! Nej, det är jättesöt. De har typ såhär tapas här. Hur många poäng för det här restaurangstället? Hur många solplattor? Ja. Det finns nästan också 5 av 5 solplattor. Det var väldigt, väldigt gott. Så gott!
Eller? Kanske 4 av 5. Det var god mat, men det var inte så trevlig restaurang. Nej, det var inte. Personalen var väldigt trevlig. Ja. Så 4 av 5. Mm. Nice. De var rätt bra. Ja, jag åkte hit med dem också. De var så här illgröna säten. Plastsäten. Nej. Ja, oh, det är så när man får svett mellan lår. Ja, exakt. Det är riding out. Mm. Vad mår ja. Ja. Gott. Ingen efter. Hej allihopa, nu ligger vi här i poolen. Det här blir sista solen för mig, Lin. Vi är hemma igen ifrån restaurangen. Och vi är helt matkomiga, så vi ligger typ och halvsover. Det ser ut typ som att jag är naken för att jag inte har någon mina band uppe. Men ja, i och med att det här är min sista dag så blir det här min sista sol. Så jag ska pressa lite in i det sista nu, tänkte jag. Men inte för mycket dock, för Lin och jag försöker verkligen att inte sola så mycket. Because it's very bad for your skin. And I have a very sensitive skin. Julin, vi har verkligen varit så trötta den här eftermiddagen. Jag har packat lite, checkat in och gjort såna här tråkiga saker. Och nu så ska vi ge oss iväg på pappas födelsedagsmiddag. På en restaurang som jag och Lin har bokat. Ja, jag med. Jag har fan en topp ifrån Zara, byxor ifrån Zara. Ja, allting är Zara. Zara. Det är ganska så kallt ute, så man vill inte ha någon klänning på sig. Tyvärr. Mm. Annars hade jag lätt haft klänning på mig. Kvällen till ära så jag på med min nya jacka. Skitsnygg. Och Zara såklart. Jag har Zara, Zara, Zara. Och väskan? Ja, den är faktiskt från Brandon Melville. Ja. The rest is Sarah. Skitsnygg outfit. Vi har en lookbook på min jacka. Ja. Dun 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 dun. Jag ska självklart ta lite bilder. Men det är nog för dåligt ljus. Testa köket och laga mat. Stalkers. Väldigt mysig födelsedagsmiddag. Och det här är även min sista Marbella-vlogg. Alltså death mode. Jag åker hem imorgon. Och jag kommer hem till Sverige ganska sent. Eftersom att jag åker med mitt budgetflyg. Och ska mellanlanda i Amsterdam i 4 timmar. Woo! Men jag tänker att jag kan sätta mig där och plugga lite. Och göra sånt som jag inte gjort nu i Spanien. Så det blir säkert bra ändå. Och sen så ska jag hem till min kompis direkt när jag landat. Och sova över hos henne. Så det ska bli jättemysigt. Men tack så jättemycket för att ni har kollat på alla dessa vloggar. Jag hoppas att ni har tyckt att de har varit roliga att kolla på. Kom gärna med kommentarer och feedback om vad ni har tyckt. Tusen tack för att ni kollade på den här vloggen. Glöm inte att prenumerera och följa min Instagram. Så ses vi i nästa video. Puss på er!